Ja, hjärtligt välkomna tillbaka till Breaking News. Vi har mycket framför oss i den här sista akten. Men det är mysigt, vi har också lärt oss ikväll. Ja, precis. Det var det jag tänkte. Ja, du kan få säga. Ja, men det är med Milson-Thor-feminismen som alltså som en vind sprider sig över landet. Det är bara startskottet. Det är redan väldigt, väldigt väl förankrat nu i sociala medier. Många hör av sig. Milson-Thor, det är alltså en hommage till den här resan som Camilla Läckberg och hennes kompisar brukar göra varje år i... Kom ihåg, rosa bussar. I rosa, så är det. Det är allt ska vara rosa i den här feministfalangen. Vi ska titta på Harden 8 om ett litet tag. Först då, välkomna till Sveriges absolut mest framgångsrika. Det finns några att välja på, men de är definitivt en av dem. De behöver ingen närmare presentation. Välkomna in, Icona Pop! Jävla bra energi ni kommer in med. Ja. Det är ju alltså, det är rätt bra energi här. Ja, visst är det? Ja, det är det, trots att det är tisdag och allting. Det var den här Milson-Thor-feminismen som jag tror har fått lite folk. Inspirerar de flesta. Ja, vi är ju väldigt nyfikna på er, för att ni gör ju det som sådana som vi drömmer om att göra. Förutom det musikaliska har ni ju gästat och talkshows som, nu läser jag, Jimmy Fallon, David Letterman och Ellen DeGeneres. Mm. Allihopa. Ja. Det är sinnessjukt att ni har fått göra det. Vem var otrevligast? Ja, vi har nog aldrig träffat på någon som har varit riktigt otrevlig. Nej. Men har ni träffat på någon som har varit riktigt trevlig då? Alltså allihopa. Sen om det var på riktigt eller inte, det spelar. Men Letterman hörde mig rykte om att han var ganska kort i tonen. Nej, han var ju ett as på honom. Var... Nej, inte mot oss. Vi fick typ så lite puss på kinden. Ja, jag tror han var lite kär i Karo. Men... Och Fallon såklart, han är så jävla tom. Så han var väl trevlig i sinnet helvete. Eller? Ja, absolut. Honom träffade vi bara lite snabbt. Jaha, det överraskar lite grann. Och nu ska ni ut på turné med One Direction. Ja! Var du på väg att säga Direction och du tvekade mellan Direction och Direction? Ja, jag såg en liten tvekning. Man såg en liten paus där. Jag tänkte på Direction. One Direction. Var det det du började? Jag vet inte. Men vad kan man säga om det? Det måste ju vara ändå otroligt, alltså stora arenor direkt då. Såklart. Alltså helt sjukt. Ja, det är stadionturné. Det ska ju, alltså det kommer bli sjukt kul. Ja. Men är det inte lite så här... Ni vet ju att folk är där primärt för att höra dem. Aha, och är man då rädd du kan för... kan säga det. Ja, men så är det, Filip. Det vet de om. De är inga, det är inga barn, Filip. De vet om det här. Men har ni stålsatt det på något sätt psykologiskt för det? Okej, alla kommer inte att älska oss från början. Exakt, så tänker vi. Från början. Men jag tror sen kommer också... de älska oss. Ja, men det är väl inställningen såklart. Men jag tror att... Alltså, vi har ju varit på ganska många förbandsturnéer. Bara förra året så var det Miley Cyrus och Katy Perry. Så vi är ju rätt vana vid det där, men... Men det är ju också så här att just den typen av crowden som de har, det är ju så himla så här dödsallvarligt. Ja. Men alltså, det är ju verkligen det är på riktigt liksom. Ja, men det kommer väl bli bananas. Men det kommer bli jätte och vi alltså de kommer gilla oss. På tal om på riktigt så har vi under... På tal om något helt annat också. Ja, men det är också på riktigt. Ja. Så har vi då spelat in ett inslag med Glenn Hussein. Där han då gör debut som krimreporter med dold kamera. Det här är ju vi då filat på länge. Vi har haft problem att få till det här inslaget. Det ska gudarna veta. Det är liksom inte optimalt ännu. Nej. Och det vi har bett er om hjälp med då är ju då musikläggningen. Ja. Ni har ju haft era låtar med i många serier. Bland annat i Girls exempelvis som var en stor grej. Ja. Har ni, men ni har ju satt här eftermiddag med Björn Sand, vår klippare. Jag tror vi tog lite över flygbilder bara snabbt över det. Här ser man då er, ni sitter vid en så kallad MacBook Pro och ingen reklam, förlåt. Just det. Och ni hjälper Björn Sand med musikläggningen av det här. Den här eleganta klipparen Björn då, så att säga. Ni har fått se delar av inslaget. Vi har inte visat er hela inslaget. Vad tycker ni om delarna av inslaget ni har sett? Det är ju ganska mörkt. Ja, det är väldigt mörkt. Det, liksom. Men det är den bilden han målar upp av Göteborg. Ja, det är... Verkligen. Han var en härlig människa. Kan man säga något om låtarna då, helt enkelt? Så, som ni har valt till de här... Vi ska få se två nämligen snuttar ur inslaget. Alltså, ja. Inte, ja, vi börjar. Vill ni visa först? Ja, vi börjar först. Ja, det är vad ni har valt. Jag växte upp på ett ställe som heter Kyrkbyn. Det ligger precis... nedanför Biskopsgården. Fast jag har inte varit där nu på... Vad fan, jag var det senast. 10 år sedan kanske. Ja, vad kan man säga om det där? Vad kan man säga om det där? Alltså, det är finsk tango, kände vi. Vi är båda halvfinnar. Så, och just den där typen, finsk tango. Svårmod. Ja, ganska mörkt också. Man tänker karosmäki och sånt där kanske. Bra val, exakt. Vi kände att det passade. Man fick nästan lite så här, ont i huvudet. Jättebra, det där tror jag kommer finnas kvar även i produkten. Ja, kanske. Vi har ett litet förslag till titta här. Titta på ett klipp till här. Det är ju
lite skrämmande faktiskt. För att det är många som är oroliga. Det är många som har varit med om saker som har hänt här i området. Och det är på väg ner i skiten alltså, om de inte redan är det. Vi får se. Ja, vi kan leta på det. Det är The Prodigy, Smack My Bitch. Ja. Hur tänker ni det? Det var ändå lite action och sådär. Men vi kände, där hade han ju liksom kommit till en helt annan nivå. Han körde bil. Han körde bil. Ja, det är roligt att han kör liksom en ganska snällig bil. Ja. Det är liksom, det var attityden. Ja. Smack My Bitch up med Prodigy om det är någon som vill ladda. Om det är någon som bojkottar Spotify idag när man har bytt färg på ikonen.